Han gick inte höger. Där nu kommer han ner. Har han? Ja. Välkomna till ett nytt avsnitt av Bra Jakt. Äntligen är det 16 augusti. Datumet och jaktsäsongen kickar igång för många. Även om man har varit ute och sprungit på vildsvin i sommaren så är 16 augusti något speciellt. Det har nästan varit tropisk natt i natt. Det är 19-20 grader nu vid 4-tiden på morgonen. Så det är lite kvavt. Och för er trogna tittare kanske ni undrar var Elsa är någonstans. Och hon var trött. Så vi förhoppningsvis får med henne ikväll istället. Häng med. Här är Romeland. Där har vi ett vildsvin. Eller flera. Sett några jätter med kid, lite spritsar. Jag har inte sett bocken. Han var här igår kväll. Nu gör vi ett försök att locka lite och se om det funkar. Så jag mig helt redo. Drar ner förstoringen. Ställer mig i den riktningen jag tror att han kommer. Med ryggen emot vegetation. Så att eventuella rörelser måste vrida sig blir mindre. Så hoppas jag på att han är här i krokarna. Okej, det var inget gensvar på locket här. Så att vi gör ett nytt försök ikväll. Så ska vi ge oss iväg till... vi har 2 andra bockar som vi har spanat ut. Som vi också ska se om de är på plats. Då har vi åkt till ett annat ställe där vi har en bock som vi tror har passerat toppen liksom i sin storlek. Så vi ska göra, han har varit ganska stationär, så vi ska göra smyga upp. Han har gått med get hela tiden. Vi ska smyga upp och se det. Stoppar vi Bondstrike dagen till ära. Den som sköt så himla bra när vi var i Slovenien i den här bussen. Jagade gems.
Ska vi gå upp på den kullen eller? Han står där. Så vi kan få ut den. Kolla han hit, ser du? Han har ju geten hos sig så att... Där kommer geten. Hon kommer ner här. Hon kommer ut. Nu. Vad spännande. Den var här bocken när vi kom. Men så var de som bor i närheten här var ute och gick undan. Sen när de gick iväg så lyckades vi, jag vet inte om vi lockade ut dem eller om de skulle ut, men de var halvintresserade av locket. Men den här bocken har vi filmat och följt under sommaren här. Det ska bli kul att se honom på nära håll. Här har vi den, som vi har kallat han gränsbocken. Det var där vi såg han för första gången. Ser, han har tätt i botten här. Ganska utslitna liksom rosenkransar. Och sen så ser den här lite gulare färgen. Så att han... nått sin potential, den här bocken. Om man tittar på trofé hos rådjur så är ju vikt det absolut det är det främsta som ger poäng. Men sen har du också likformighet, utlägg. Den här får ju jättedåligt utlägg eftersom att det är så smalt. Antal taggar. Här har den ju börjat gå tillbaka, tolkar jag det som. Så att den här har liksom inte som trofé så mycket mer att ge. Så då känns den helt rätt att ta. Han har nog vänt. Han blir inte bättre än där. Så att den här har vi nog tagit i helt rätt tillfälle. Alltid intressant att titta på vad skotten har tagit. Den som ni ser så står den ju lite snett ifrån, vilket egentligen om man ska se full bredsida är det bästa, men snett bakifrån där blir ju alltid skottet liksom bättre. Och då ska man ju tänka ut var man vill träffa. Så att står han lite snett bakifrån, då måste man ju få in skottet lite längre bak. Och sen för att den ska komma ut rätt på andra sidan
Som du ser sitter det ju lite högt det här skottet. Jag har faktiskt inte missbedömt, men när jag klickade, jag liksom inte riktigt visste var man skulle komma ut. Och så hade jag klickat för lite längre håll. Så att den gick nog 4 centimeter för högt mot vad den borde ha gjort i höjd. Men så det var 160 meter jag hade klickat för var inställd lite på 200 och sen så kompenserade jag inte riktigt. Så att, men Bond Strike gör ju verkligen ett bra jobb på det här hållet då, så att det expanderar ju fint. Mera tonårsdotter Elsa. Hon skulle inte med idag. Så att vi får försöka klara oss själva. Nu ska vi försöka ge oss på en av de bockarna som vi har sett ut sedan tidigare. Som vi såg igår kväll. Vi vet att den är i området. Vi ska bara försöka hitta den. Vinden är så här. Eller så. Så vi behöver gå upp här. Rundar vi så kommer vi lägga vinden rakt ner. Det är en stark, det är en fin bock det där. Men den som vi har sett, den här har jag faktiskt inte sett innan. Inte nu, det är förmodligen den vi kanske släppte för 2 år sedan. Som var här, som har fått växa till sig. Vi låter den här vara och se om vi kan hitta den andra. Får vi se vad plan B blir. Jag tror jag har hittat den. Eller jag har hittat den. Han är bara jättelite ut. Bara liksom så upplevs som 2-3 meter ut. Jag tror vi går upp på kullen här. Ser vi kan hitta någonting förbi slånet. Då får vi lite höjd eftersom att det är så hög avstånd står. Det kan nog bli lite stand-off. Han verkar tämligen ointresserad. Men vi har en jättebra position här. 130 meter.
Visar den bara liksom lite mera kropp så vi kommer åt, så kan vi ta skottet härifrån. Okej, nu börjar mörkret komma och han vill inte röra på sig, så nu går vi ner, går lite närmare. Då kommer han förmodligen märka att det är någonting på gång och förhoppningsvis röra sig lite. Och värsta bästa fall så kliver han upp på diket och tittar på oss, så får vi en chans att skjuta där kanske. Vi kommer ha 100 meter, det borde kunna erbjuda en chans, men det är en chansning. Kolla in den där. Du kanske kan buffla på den där lite. Och den där skäms inte för sig. Nej, det är ett as. Hur har ni gjort nu? Han i kanten. Han står där i det gröna. Han ska bara vila fram huvudet, tänker jag. Det där var en lång handspänning. Sista ljuset. Har vi dragit ut bocken för att få lite ljus så vi kan titta på den så att den syns på kameran. Och ja, vi får nästan ta och titta lite på tänderna. Men det här är en bock som, han är ju ingen superung bock. Vi tror ju att han är gammal, att de här har gått tillbaka, de här taggarna. Han har inte blivit bättre än så här. Han har liksom inte fått några fina taggar, men han har ju höjden. Så att man har sett att han har grov hals. Man har sett att han är en stor bock i kroppen. Så att vi ska titta på tänderna också och se vad vi tror om den här.
Nu kommer den här ner. Jo, det är han. Har han? Ja. Det gick ju bra. Här visar du på det här att ge det tid och inte hetsa runt. Det är väldigt lätt att bli otålig. Man tycker han ska vara här och vi vet ju det. Och man hittar inte och så ökar man takten. Stanna hela tiden, spana. Och så stod han där. Och han måste ha sett att det var någonting, men ändå så ville han gå in och titta, så vi bara stod stilla. Och så gick han fram. Det är den boken ni röstade för att vi skulle skjuta. Ska vi se om den är en gammal bok som vi trodde att det var. Ja, kära tittare. Jag tror att ni har haft rätt i er omröstning att det här är en lite äldre bock som inte har någon vidare potential. Han såg faktiskt någorlunda lika ut förra året, men var lite längre. Så att han har tappat mera vikt från förra året. Kul. Hur ska vi sammanfatta den här premiären då? Vi får väl säga att den har varit lyckad. I alla fall jaktlyckan har ju varit mycket god. Vi har ju sett mycket bock under sommaren när vi har jagat vildsvin och sådär. Och syftet med årets bockjakt var ju att försöka plocka bort lite individer som vi tror är äldre eller med udda, dåliga troféer. Vi har sedan 5-6 år, 7 år tillbaka, skjuter inte bock på annat än pyrsch, och vi ska skjuta stora eller gamla bockar främst. Så vi har väldigt mycket bockar. Vi har inte superanlag hos oss på så sätt att de blir inte jättestora. En riktigt stor bock hos oss blir... Vi har skjutit 2 som har varit guld med någon poängs marginal. Och då har de ändå, alla bockar nu i stort sett som kommer upp har fått chansen att bli riktigt stora. Så att en stor bock hos oss har inte liksom 160 poäng, utan det är närmare 130 om man ska prata trofé. Och då har vi försökt skjuta 3 stycken bockar som vi anser ska tas bort av olika anledningar. Den första var ju en bock som vi ansåg har passerat sin topp och var revirbock. Det ser man på tyngden och massan och grovleken, med väldigt smala horn, så att saknar utlägget. Bock nummer 2 var en bock som vi har sett under våren, som upplevdes som grov med långa smala horn, som tänkte ha gått i retur. Men med facit i hand så är frågan om han är så gammal, eller han är nog inte så gammal. Men om han har särskilt önskvärda anlag med tanke på hur smala, långa horn han har och dålig taggbildning. Så det var nog en ung bock, men som inte hade generna. Och det här är nog samma typ av bock
fast en gammal bock. Det ser man ju tydligt på, man känner det på slitage på tänderna och man ser hur utsmetade rosenkransarna är. Så att det är nog en gammal bock med dåliga anlag helt enkelt. Så att man kan ju bara konstatera att, eller jag tycker i alla fall att bockar är det svåraste att bedöma ålder på. Det finns liksom inga gyllene regler att si och så många taggar och så vidare, utan de har man får sammanväga horn, färg, kroppsstorlek, halstjocklek och så vidare. Så ett tips också när de här bockarna som vi har haft koll på, de har ju rört sig exakt samma områden. Alltså det är ingen bock som vi har skjutit har varit mer än 200-300 meter från där vi har sett den under sommaren. Så det är de bockar man ser under sommaren, de kommer man med stor sannolikhet hitta där. Så man ska lägga tiden på det stället där man har sett dem. Kul att ni har tittat och hoppas vi ses i kanalen snart igen.